Malita. Shit, vilken sand! Vad hände? Aj, aj, aj. Hej, hallå folket. NyanTV är tillbaka. Jag vet att det var riktigt länge sedan här, men det har varit knas, det har varit inbrott i mitt rum. Min dator blev beslulen. Alla mina hårddiskar. Och mycket annat alltså. Solen skiner. Lite kompisar på bakgrunden där. Så det blir en liten vlogg idag. Jag kan inte göra drone shots. Det kommer bli väldigt simpel vlogg ett tag. Kommer bara bli med den här kameran. Och som sagt, NyanTV kommer alltid leva vidare. Och nu märker jag till och med att mitt batteri inte funkar där. Aj, aj, aj. Inget är laddat alltså. Men vad är klockan? 6. När stänger sådana elaffärer? 6. Om inte kokar så får... Vi behöver köpa en säkring till en rolig sak. Nej! Du har en fot också. Jag vet, jag glömde den. Abbe, Carl, ni har sett dem innan i vloggen. Vad ska vi göra idag? Jag ska visa något vi som kommer vara med i Nyan-vloggen här, vet ni. Något riktigt tungt. Då går vi Nyan-garaget. Där har vi den. Här ser ni den. En off. Alltså, den är så jävla stor. Den är riktigt stor. Som ni ser, en off-road långbåd alltså. Den här kommer vi köra sönder den här sommaren. Och vi ska åka och köpa en sak. Och vi behöver köpa en sån här säkring. Ska vi gå och hitta en sån eller? Någonstans. Det är bara den som fattas. Det finns bilar väl? Ja. Ja. Det kan finnas i bensinstationer då. Är det hemmabyggd eller nej? Nej, den är sån. Det var något fel på den och... Men när man kör på vanliga vägar med den, funkar det ändå? Ja, ja. Det skulle inte funka för. Jag ska skriva på den då. Nej, men det sitter där. Alltså det enda som fattas är batterierna. De här, Kalle. Är det motbyggare? Nej, det är de batterierna bara. De ska på sen. De ska på. Och så sitter säkringen någonstans här och den här kontrollen funkar inte. Så det kommer vara bara en on-off-knapp som man, det finns inte mellan, det är on, så går den off. Fullt då? Fullt, och sen släpper du så bara rullar du och så bara trycker du så fullt. Ja, ja. Så att säga, ska vi på ett uppdrag eller så att vi kan släppa en video? En enkel, simpel video där visar att Nyan är tillbaka. Vilket är jävligt nice! Säkringar inne på Statton som har bytt namn till, vad heter det? Circle K. Circle something. Det är liksom felkopplat eller? Ja, det känns ju nästan som du säger att en 35 går direkt så. Det är så? Har du 40 eller? Nej. Det finns inte. Jag har inte 35 men så har jag 30. Så blir 20 så blir det helt. Tack så mycket. Ja. Det blir jämnt och fint. Ha det bra. Tack så mycket. Haha, vi fick 5 för 20, bra ställe. Nej, nej igen. Alright, nu går vi och kollar om en offroad longboard funkar. Det är bra start på den nya vloggen alltså. Det är det. Riktigt bra. Som sagt, det är alltid bra på NyanTV. Det är den. Ni ser att jag är rakad. Jag kommer vara rakad nu alltid på vloggarna. Det sägs att det är fräschare.
tillbaka i Fajans. Kalle var tvungen att dra för att han ska jobba imorgon. Nu ska vi se om den funkar. Kolla om ni var kvar där. Kolla om ni var kvar. Batterierna, handkontrollen som inte funkar. Där antar jag. Grejen var att den här kontrollen kommer inte kunna användas för att den där har gått sönder. Så det blev en liten tjuvkoppling. Och så kommer det vara en... Här kommer visa er snart. Fattas ett lock. Till undersidan. Så jag ska stänga den här. Kolla garaget. Så kan du inte bara koppla den och kolla om däcken snurrar? Roligt. Så är man så här. Riktigt bra hemmabygge ut han alltså. Det här hade jag aldrig kunnat lösa själv. Oj jävlar. Fan, jag ska inte gå igång direkt. Jo, snabb start. Så trycker man så. Allah Akbar! Det här funkar i alla fall. Nej, Jan. Frågan är... Fan, det exploderade ju. Kan du det? Såg du inte? Nej. Eller det kommer fan el. Fan, Walid får komma och göra det här igen alltså. Oh, jävlar. Kommer det starta? Ja. Oh. Ta på dig handskar. Det kommer inte hjälpa, förstår du. Det får vara rätt plus minus. Oh, jävlar. Aj, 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 där flög den med. Vilken då? Okej, vi avbryter remission. Ni sa att den funkar. Yeah. Vi får återkomma med detta imorgon. Vi får ta den till... Verkstaden. Verkstaden. Vi har en elektriker här borta. Helt enkelt får vi göra detta imorgon. Men... ja, det här är... sen jag brände så jag fick lite stötar. Ni ser, det här är liksom ett hemmabygge. Lätt hänt. Lätt hänt när saker går sönder istället för att köpa en helt ny. Så kan man alltid laga. Jag vågar inte ge mig på någonting jag inte riktigt är säker på. För det är liksom vad som helst kan hända när det är el. Och det är bättre att ge det till någon som kan. Ett säkrare kort att spela. Så kan vi åka på den imorgon. Alla, det är Kristoffer Karlsson, han spelar Falkens FF. Det var han som kom med den först till en träning. Åh, oh, den flög dit alltså. Där är den. Där uppe. Nej, det var månen bara.